I den här uppgiften så ska jag bestämma h av x. Så det jag gör här då är att jag tar min funktion g av x som är lika med då kvadratroten ur x delat med x i kvadrat. Kvadratroten ur x, det är detsamma som x upphöjt till 0,5. Och så subtraherar jag med 2 här. Nu skriver jag det här i decimalform. Jag kommer att gå över alldeles strax att skriva det här i bråkform. Det här är detsamma som x upphöjt till minus 1,5. Och det här minus 1,5, det är detsamma som att skriva x upphöjt till minus 3/2. Sådär. Och nu tar jag och deriverar det här. Så g' av x är lika med minus 3/2. Och anledningen att jag skrev om det här i bråkform, det var just för att jag hade en 3 här uppe i täljaren. Och jag får ju den 3 nu om jag skriver det som bråk här. Annars hade jag fått 1,5. Och då hade jag måste omvandla det ändå. Och så sen så minskar jag det här med 1. Så x upphöjt till minus 5/2. Sådär. Och det här då kan jag sätta på gemensamt bråkstreck. Jag skriver det på raden under här. Jag skriver ett minustecken och så skriver jag en 3 där. 2 kommer ner och så blir det x upphöjt till 5/2. Sådär. 5/2. Vad betyder det här då? Jo, här kan vi använda oss av potenslagarna. Jag använder mig av a upphöjt till, och eftersom vi har x här så skriver jag m gånger a upphöjt till n är lika med a upphöjt till m plus n. Och 5/2, det är ju ingenting annat än 2,5. Så det här kan jag skriva som 2 plus 1/2. Och nu växlar jag mellan att skriva decimalform och bråkform, och det är därför att jag tycker om att skriva så mycket som möjligt i bråkform. Så det här då, vi kan skriva på raden under, g' av x. Skriver jag det som en kvot här med 3. Och det här minustecknet, det skriver jag ner här. 2. Och istället för 5/2 så tänker jag mig då att jag skriver x upphöjt till 2 plus 1/2. Sådär. Och då kan jag sära på det här sättet. Så, och skriva det på följande sätt. Jag skriver det som g' av x är lika med, och så skriver jag 3 där, minus 2, x upphöjt till 2, och så sen x upphöjt till 1/2, det är detsamma som kvadratroten ur x. Och här nere så har jag min nämnare, och det är ju mitt h av x. Så svar här, h av x är lika med minus 2 x i kvadrat, kvadratroten ur x. Sådär.